Hej! I den här korta videon ger jag en inblick i vad geografiämnet handlar om och en kort introduktion till vad det är ni kommer möta i kursen. Vi börjar med en definition av geografi. Och då brukar man traditionellt mena att geografi, det är tvärvetenskap. Och med tvärvetenskap menar man att det är olika vetenskaper som möts. När vi pratar om geografi så pratar vi om jordens förutsättningar. Vi tittar på jorden och vad den har för naturliga förutsättningar. Och det kan vi koppla till naturvetenskapen. Så det är den ena vetenskapliga disciplinen. Den andra handlar om hur vi människor använder oss av jorden. Hur vi lever på jorden, hur vi lever tillsammans på jorden. Och hur vi använder jordens naturliga förutsättningar på olika sätt. Och det är samhällsvetenskapliga bitar. Så samhällsvetenskapen är den andra vetenskapen här. Så vi skulle kunna säga att geografi är mötet mellan naturvetenskap och samhällsvetenskap. Vi kommer titta på i den här kursen naturvetenskapliga delar som bland annat handlar om vad vi har för berggrund, vad det ger för jordarter, hur det ser ut med vatten på olika platser. Klimat och väder kommer vi att prata om och lite om växtlighet. Allt det här påverkar ju oss människor och det kommer vi titta närmare på i den här kursen. Så att vi använder de här naturliga förutsättningarna och påverkas av dem, men påverkar också faktiskt de naturliga förutsättningarna på olika sätt. Ni vet att det pågår en debatt om hur mycket vi människor egentligen är med och påverkar klimatförändringar. Det är bara ett sätt att se på att vi människor kanske kan påverka jordens naturliga förutsättningar ganska mycket. Vi kan ta ett annat exempel. Vi vet att vi använder olja väldigt mycket och olja är en naturlig resurs. Och när vi använder oljan så kommer den en dag ta slut. Det är sånt som vi kommer att prata om i kursen också. Ni kommer möta två olika begrepp som går kopplat till de här vetenskapliga disciplinerna, alltså naturvetenskap och samhällsvetenskap. Och kulturgeografi, det kopplar vi till de samhällsvetenskapliga bitarna. Där pratar vi om sånt som rör sociala, ekonomiska och politiska aspekter av världen. Så vi tittar på jorden och tittar på mänskligheten och så ser vi vilka sociala samband finns vi i och hur ser den ekonomiska fördelningen ut i världen? Och lite också hur den politiska verkligheten ser ut. Medan vi i naturvetenskapen då, eller naturgeografin, som jag sa, studerar då de här naturliga förutsättningarna som klimat, berggrund, växtlighet, hydrologi som har med vatten att göra. Och då kommer vi till två begrepp till som också går kopplat till de här två. Ett naturlandskap, det är någonting där naturen fritt har fått agera och skapa förutsättningar. Så när vi tittar på och undersöker ett naturlandskap så vet vi att här har människan inte varit och påverkat så mycket. Vid ett kulturlandskap däremot, där har människan påverkat de naturliga förutsättningarna i mer eller mindre hög grad. Tittar vi på jordbrukslandskapet så är det väldigt mycket påverkat utav människan. Och samma sak med skogsbruket. Mycket av våra svenska skogar som vi kanske tror är naturliga skogar är ju egentligen odlade skogar. Och därför blir det ett kulturlandskap istället för ett naturlandskap. Och mer logiskt är kanske att industrilandskap och stadslandskap är kraftigt påverkade av människan. De är ju skapade av oss människor. I geografi så tittar man alltså på jorden och olika förutsättningar och mänskligheten på jorden och olika förutsättningar. Och då är det viktigt att veta om att det ser olika ut på olika platser. Och då pratar man om saker och ting som ligger nära eller saker och ting som ligger långt borta. Man kan säga att man studerar geografi på tre nivåer. Det är lokalt, det är det vi har runt omkring oss och som ni har hemma hos er.
Det är lokalgeografi. Och så tittar vi på regionalgeografi. Det är ett lite större geografiskt område. Och ytterligare det allra största geografiska området är det globala, alltså hela världen. Och vi kommer att prata en hel del om att världen blir mer och mer global. Globaliseringen har kommit ganska långt. Men det är fortfarande viktigt att studera det lokala och regionala. Alltså hur ser det ut hemma hos er? Hur ser det ut när ni tittar ut genom fönstret? Det är också geografi och jätteviktigt. För att förstå lite hur vi har byggt upp ett samhälle som överbrygger de här avstånden lite grann. Så kan man prata om kommunikationer, och det kommer vi göra en hel del. Kommunikationer är inte bara när du pratar med en vän, utan kommunikation är också att transportera sig. Så vi kommer att prata om länkar i kommunikationerna som är vägar, järnvägar, men även länkar i form av internet som en form av kommunikationsverktyg. Och vi kommer att prata om noder som är de platser som binder samman olika länkar. Det kommer vi titta närmare på sen. Länkar, noder bygger ett nätverk. Ett nätverk som gör att vi idag befinner oss närmare områden som förr låg väldigt långt borta. För att vi kan ta oss dit snabbare. Rent geografiskt är vi inte närmare. Men om man tittar på det ur hur lång tid det tar att transportera sig, så är vi närmare. Det här är lite av de delar som vi kommer möta i geografi, kursen Geografi A eller Geografi 1.